Det är länge sedan jag har sett dig måla. Jag tycker det är svårt just nu. Det där är inte konst. Jag tror att fröken Jansson leder mig vid näsan. Jag tror att livet är ett underbart äventyr. Jag ska utforska alla dess kringlig krokar. Har du någonsin kysst en kvinna? Vad är det här? Det är morgon. Hon är så kall så att hon rör vid fryset is. Tycker du om mina tavlor? De är fina, men de där är speciella. Jag har ingen annan man än du. Och jag har ingen annan kvinna än Viveka. Visst är det fantastiskt att Tove har gjort det där fina konstverket? Mottagandet har varit fint. Men du kastar bort din talang och tid på fel saker. Men hon ska inte ge upp. Jag kommer aldrig att ge upp.